Emma Sven Larsson, 10-9 i dagens tävling. Hon har vunnit en glass. Ska se. Delicious. How was it? Det var grejer, Veronica Smer från Sundsvall. Rättvik slalomklubb, hur känns det att vara ifrån Rättvik? Fint. Helt okej, jag menar. Fin backe, fin snö, bra lift. Ja, allt är underbart. Och glassen. Går inte att prata om. Ungefär som snön idag. Lite soft. Samtidigt som det är fruktansvärt greppigt.